Hej allesammans och välkomna tillbaka till den fortsatta galenskapen som heter Margareta öppnar adventskalendrar 2020. Vi är uppe i typ 70 stycken. Jag ser inget stopp på galenskapen anytime soon. Och vi behöver inte prata om mitt bankkonto för det är obefintligt. Idag ska vi öppna en jättevacker adventskalender ifrån märket Molton Brown. Och jag hade inte tänkt att öppna denna. Det sa jag från dag nummer ett att nej, det blir inte det. Och sen sitter jag där på Åhléns. Åhléns har erbjudanden. Åhléns har två erbjudanden. Och jag tänkte fuck it, let's go. Så här är den. Det här är Molton Brown, det är ett väldigt lyxigt kropp- och spa-märke kan vi väl kalla det. Jag har ingen aning om vad som är här i, jag har inte sett en enda spoiler, ingenting. Ska jag sänka er lite så att ni ser kalendern lite mer? Perhaps. Nej men, jag kan ingenting om märket mer än att jag gillar deras duschar extremt mycket. Så låt oss öppna den här busen nu innan jag dör av längtan. Jag har min pincett, något säger mig att jag kommer behöva den idag. Låt oss börja och öppna lucka nummer ett. Den här länken är nedanför. Om det är så att ni är sugna på handlaren så är det med alla mina kalendervideor nästan. De som finns reklamlänkar till är länkade under videorna. Använd dem om ni handlar. Det gör att jag kanske vågar titta igen på bad eller på bankkontot någon gång. I lucka nummer ett ifrån Molton Brown har vi något som glittrar. Oh my. Vi har fått en julkula. Vad är det för något? Nej. Hur ska jag kunna ha dem här i duschen? Det här är deras Vintage with Elderflower Bath och Shower Gel. Åh jävlar vad gott den här luktade. Snacka om Elderflower, men alltså den skimrar. Look at it, it's so beautiful! Nu ska inte vi ha någon gran, vi har bor för litet, men den är så vacker. Och den doftar så himla gott. Oj, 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 oj. Det börjar ju bra det här hörni. Den står faktiskt väldigt, väldigt bra på bordet framför mig. Så det kanske inte är något problem med att den står där kanske. Lucka nummer två, den är här uppe. Låt oss se. Det är det här som är det svåra, vet ni. Få ut dem ur förpackningen. I lucka nummer två så är det Molton Browns Vintage with Elderflower. Samma då i body lotion. Den här kommer jag älska också då. Oh ja. Superfräsch, super mycket fläder. Absolut, det här är en av de bästa dofterna som jag faktiskt har doftat ifrån Molton Brown. Helt fantastisk doft. Den måste jag, de får jag ha kvar, det är bara så. Absolut magiskt. Jag kan inte säga så mycket om body lotion och shower gelen. Jag har redan berättat att jag älskar shower gelen super mycket, jag tycker de är jättetrevliga. De kommer ofta i Look Fantastic boxar etc. Jag har fått dem i allt möjligt och det är, ja men det är väldigt trevliga verken som jag tycker väldigt mycket om. Så, ja. Vi får se vad vi tycker om resten av produkterna från Molton Brown. I lucka nummer tre så är det Jasmine och Sun Rose. Den här är läckt dock. Hela den här är läckt. Åh. Ska jag orka nila saker? Det är ganska mycket som har läckt, ser ni det? Det här är i alla fall deras Jasmine och Sun Rose Bathing Oil. Jag har tyvärr inget badkar. Undrar om jag kan se, nu ska vi se. Jo, hela den här är kladdig på insidan också. Vet ni vad? För att jag inte ska sabba hela mitt bord här och få olja överallt. Så stoppar jag tillbaka den här och ställer den framför mig. Men kul, den luktade jättegott. Inte alls speciellt starkt, utan mer fylligt, roligt. Lucka nummer fyra. Och i lucka nummer fyra så är det, jag har olja överallt nu. I lucka nummer fyra så har vi någon typ av doft. Det här är en Eau de Toilette, så det är en parfym faktiskt. Eller, ja, en doft då. I Juniper Jazz. Mm. Luktar jättegott, väldigt fräscht. Mycket citrus, det är någon typ av kryddighet. Jag vet ju inte vad Juniper är. Jag har öppnat andra kalendrar idag där det, den grejen har stått liksom. Mm, jättegott, gud vad roligt. Jag visste inte att Molton Brown hade dofter. Det ska bli jätteroligt, även en ganska bra storlek faktiskt. 7,5 ml parfym är ändå. Det kommer man långt på. Lucka nummer 5. Och i lucka nummer 5 så har vi fått deras Delicious Rhubarb and Rose Hand Cream. Den är plomberad men jag känner doften. Mm, jättemycket rabarb. Magisk doft och väldigt lite ros faktiskt. Men rosen finns där men det är väldigt mycket rabarb. Det luktar som om man bara håller upp massa rabarber. Jag älskar handkrämer. Den här kommer jag definitivt
att använda. Åh, vad roligt. Vad kul att de blandar så mycket olika produkter hittills och så mycket olika dofter. Lucka nummer 6. Nu ska vi se här. Det här kanske är ett ljus. Det känns som ett ljus. The Candle Collection. That's what I thought. Åh, vilket sött ljus. Det här är Molten Brown Tobacco Absolute. Åh! Okej, jag dör. Nej, ni har kanske inte hört det här än. Ni kanske kommer få höra det i en kommande video eller så. Jag har blivit helt besatt utav tobacco-doften. Vanilla Tobacco tror jag den heter. Eller Tobacco Vanilla från Tom Ford. Men den är ju så dyr. Men jag vill ha den så bad. Jag är besatt utav den. Och den här luktar jättelikt. Fantastiskt gott. Den här ska jag tända idag. Jag har en vän som kommer över. Vi ska grilla och dricka lite vin. Jag och Fredrik och min vän. Och Rebecca. Så hon får också komma in med sin kvalificerade åsikt. Lucka nummer 7. Där har vi ytterligare en. Nej, det här är en handwash. Coastal Cypress och Sea Fennel. Fine Liquid Hand Soap. Handwash faktiskt. Mm. Gud, de har så himla komplexa dofter tycker jag. Eller, jag tycker att de har så himla intressanta dofter. För det är så mycket dofter som det är. Det är som en helt ny erfarenhet varje gång jag öppnar en Molton Brown. Mm, doftar också jättegott. Det står ju då Cypress och Sea Fennel. Jag vet inte liksom vad det är tänkt vara. Men det luktar jättefräscht. Perfekt handtvål. Fan, det är mycket som kommer att vara kvar känner jag. I min lilla kollektion. Nu ska vi få upp 9 här. Det är inte säkert att vi kommer få det. Joda. Joda, joda. I lucka nummer 9 så är det en doft till. Och det är deras Geronimo. Nej. Geronimo. Nej, gud. Infertum i alla fall. Mm. Igen alltså. Jag vet inte ens vad jag ska sätta. Jag kan inte sätta orden på det. Luktar helt galet gott i alla fall. Gud vad spännande. Jag måste definitivt testa de här. Och sen så får jag bara ge bort dem om de inte passar mig. Det luktar jättegott allihopa. Superfräsch var den där. Super super fräsch. Det känns som att det är deras övergripande tema dock. Att allting är väldigt fräscht. Jag är mycket imponerad hittills. I lucka nummer 10 så har vi en Radiant Body Oil med orange och bergamot. Den här har vi fått i en annan kalender. Och fy. Mm, fast ändå. Jag har svårt för bergamot alltså. Jag har insett det senaste gången. Jag har också pratat om idag. När jag har öppnat andra kalendrar. Luktar alltså luktar ändå gott. Men den här är inget för mig. Jag kan nog inte ha den här på mig. Men trevligt, jag älskar body oils. Så det hade ju kunnat vara någonting. Men allt kan inte passa alla. I lucka nummer 11 så är det en hand cream i orange och bergamot då. I samma. Den får också gå till någon annan. Jag föredrar verkligen i så fall den rosa, jag måste dofta på den igen. Rhubarb och rose. Mm, jättetrevlig doft. Den kommer jag att älska. Den får åka till någon annan. Lucka nummer 12. Verkligen en bra mix på produkter. Det måste jag verkligen säga. I lucka nummer 12 så har vi. Åh, den här tycker jag om. Det här är Heavenly Ginger Lily Bath och Shower Gel. Mm, den här fick jag i ett kit, eller köpte jag i ett kit med duschgelar från Look Fantastic. Jättetrevlig, väldigt. Brist på ett bättre ord, den är väldigt fräsch men lite kryddig. Heavenly Ginger Lily. I love it. Lite små storlekar på duscharna tycker jag. Alltså jag hade. Det är nog ganska dyr kalender liksom, 2000 spänn. Men samtidigt så är det, det är skillnad på kalendrar som kostar den prislappen och är från typ en kedja, Kicks, Åhléns etc. Eller om det är märkets egna kalender. För ja, de står ju för hela kostnaden själva liksom. Lucka nummer 13 i alla fall. Där har vi Heavenly Ginger Lily i body lotion. Ah, fantastiskt. Och gud, den var ännu bättre som body lotion. Love that. Fantastic. 14. Nu ska vi se. I lucka nummer 14 så är det en till sån här badkula tror jag. Åh, jävlar vad vacker. Kolla. Svart magi eller? Besatt. Det här är deras Muddled Plum Bath och Shower Gel.
my god. Jävlar vad gott den luktade. Verkligen plommon. Den här får flytta in i mitt badrum nu. Direkt, jag hatar att jag gick och duschade i morse. Jag skulle ha väntat till den här. Men alltså kolla bara, alltså de är så vackra. I love it. Jag är besatt. Jag vet att jag var negativ till att det inte är så smidigt, men fy fan vad fina. Lucka nummer 15. Och i lucka nummer 15 så har vi, vad har vi här då? En, vad är det här då? Jaha, det var bara delen i den. Det här är, det är ett vitamin lip saver, så det är ett lippbalsam alltså i full size. Är det någonting som ni vet att jag svarar ifrån alla kalendrar någonsin, är ju läppbalsam. Jag har ju säkert 20 med det här laget i full size. Kommer vara så återfuktad. Jag kanske får göra ett stort läppbalsamtest. Det har i alla fall hydrate and soothe dry lips with a comfortable feel. Åh, älskar läppbalsam. Mm. 16. Det tror jag är ett ljus till för den är så tung. Ja, yeah, I was right. Åh, vilken fin. Delicious rhubarb och rose var det här också. Vad kul att det här var två dofter som jag absolut avgudade. Älskar den här rhubarben. De är silade liksom, så jag vill öppna dem, men jag kan inte med naglarna. Jag måste ha någonting att... Fantastiskt, jättekul. Lite små storlekar som sagt, men jag kan ändå leva med det. 17. Nej men gud, jag har glömt nummer 8. Här ligger nummer 8 och ser ledsen ut. Gud, undrar hur länge ni har varit arga över det. Det har ni säkert varit arga över en stund. Jag ber om ursäkt. Här har vi fått en bath och shower gel i samma parfym. Eller den här fick vi parfym förut. Shower gel då. Då kommer jag nog till den här doften ändå. Väldigt kryddig. Nej, den här var inte min. Och den fick vi då i en sån här mist. Eller du toilett. Var det väl. Så den får gå till någon annan. Man kan inte älska allt, hörni. Vi var ju på 17 då. Sorry att ni glömde nummer 8, hörni. Sedan har vi volumizing shampoo. Jag visste inte att Bobby Brown, tänkte jag säga. Molton Brown. Och fy, gjorde shampoo. Det här är, det står with kumudu. Kumudu. Och fy. Nej. Luktar gammal fisk. Den tar vi inte. 18. I 18 så är det samma då, balsam. Det hade kunnat vara i samma kartong tycker jag. Det hade de kunnat bjuda på. Balsamet luktade mycket bättre. Spännande hur skillnader kan vara på olika typer av produkter i samma doft. 19. I luckan nummer 19 så är det något rosa. Det är en Fiery Pink Pepper Hand Cream. Oj, spännande doft. Verkligen spännande doft, verkligen peppardoften, eller pink pepper. Jag vet inte riktigt vad jag tyckte om den. Svårt att förklara, förlåt, jag är hopplös att beskriva, jag vet det. Men det är en scent av crushed sweet spices. Smoldering, sultry, stirring. Älskar förpackningen. Färgen är också jättefin. 20! Och i lucka nummer 20 så är det en Jasmine och Sandra Rose Shower Oil. Verkligen mycket jasmin. Vi fick ju en handkräm i det, eller? Vad fick vi i den innan? Vi fick ju någonting i den innan. Jag ska se här. Det var ginger. Ja, det var väl doften kanske? Nej, det var juniper jazz. Det spelar ingen roll vad vi fick innan. Men shower gelen luktade riktigt gott. Vet inte hur jag ska beskriva den heller, så jag är superledsen. I'm sorry. 21. Ska vi gå vidare till givetvis. Och i 21 så är det någonting inplastat igen. Där i är det deras, full size igen. En eye gel. Det här är alltså en ögonkräm. Som ska hjälpa till att återfukta och ge energize under ögonen. Den har Bahiji extrakt, algae och hjälper till mot puffy dark circles. Kul! Jag har inte testat mycket för Molton Brown, känner jag. Jag måste kika in mer. Men vi börjar ju här, hörni. I lucka nummer 22 så har vi en heavily gingerly cressing body oil. Den gillade jag ju jättemycket.
absolut fantastiskt. Fan, det blir inte mycket kvar till någon annan i den här kalendern, eller? 23 tror jag också är ett ljus. Nej, det var en sån här, förlåt. Åh nej, den har inget sparkles i sig. Det här är Fiery Pink Pepper. Då kan vi dofta på den lite bättre. Nej, nej, nej. Usch, inte alls min grej. Mycket, mycket pepprig. Men den kommer i de här, då vet jag ju det att handkrämen inte kommer vara någonting för mig heller. Det var ju väldigt pepprig och väldigt, ja, stickig. Sista luckan är en doft. Och där har vi fått Recharged Black Pepper. Också väldigt kryddig. Lite maskulin. Jag vet att de här är unisex och jag är absolut inte den som är den. Men den här är väldigt maskulin i doften tycker jag. Jag vet inte hur jag ska beskriva den bättre. Kryddig och mastig och så. Fredrik kanske skulle tycka om den här. Han får definitivt dofta på den här och se vad han tycker. Och det var Molton Brown. Jag vet att jag är hopplös på att beskriva dofter och jag vet att det inte alltid är ultimat, men jag hoppas att ni tyckte om det ändå. Jag måste säga att jag ändå känner mig väldigt nöjd med den här kalendern. Verkligen nöjd. Jag tror inte att jag kommer skriva till Åhléns om den här oljan faktiskt. Jag torkar bara av den. Det var det vi hade fått i Jasmin och Sunrose ju. Jag kommer bara torka av den och behålla den liksom, jag kommer inte ge bort den eller så, eftersom den är öppnad, men jag kommer inte göra något med det. Ni ser en sammanfattning någonstans i bild. Jag tycker att det var en bra mix mellan nya produkter som jag aldrig har sett. Dofter, ljus, shower gels, handkräm, shampoo, balsam. Väldigt rolig kalender och jag vet att Molton Brown överlag är väldigt poppis med deras duschfålar och så. Så jag tycker definitivt, vill ni ha en lyxig kroppskalender så tycker jag definitivt om den här. Och gillar man relativt neutrala men ändå fräscha dofter så kommer man nog att gilla Molton Browns produkter tror jag. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Kika på någon av mina andra 70 kalendrar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!